Sverige måste stärka arbetslinjen i migrationspolitiken. I veckan lämnade Migrationskommittén över sitt slutbetänkande och det finns flera punkter som är djupt problematiska. Det ena det rör försörjningskravet. Vi menar att försörjningskravet måste gälla fler och nivån måste höjas. Vi menar att det bör motsvara lägsta lönet enligt kollektivavtal för den som jobbar heltid. För att det ska vara en inkomst som man faktiskt kan leva på i Sverige. I Moderaternas förslag motsvarar det en höjning med cirka 6 000 kronor i månaden. Det andra det rör svensk välfärd och kvalificering till svensk välfärd. Den som vi har generöst välfärdssystem i Sverige, då är det rimligt att den som nyligen kommit till Sverige successivt får del av våra svenska välfärdsförmåner efterhand som man arbetar och betalar skatt i Sverige. Det skulle stärka drivkrafterna till en fungerande integration och det skulle förbättra finansieringen av vår gemensamma välfärd. Det tredje, det rör kvotflyktingssystemet och det här är något som bland annat moderatkvinnorna har drivit. Vi menar att det är inte är rimligt som idag att Sverige är ett av få länder som inte ställer några krav alls i kvotflyktingssystemet. Det är inte rimligt att Sverige ensam ska ta ansvar för de absolut svårast sjuka. Vi ska givetvis vara med och bidra, men fler måste också bidra. Och vi vill bland annat ställa krav på att ta emot fler kvinnor i kvotflyktingssystemet. Och framförallt att vi ska ställa krav på att de vi tar emot i Sverige ska ha förutsättning att integreras och bli en del av vårt svenska samhälle. Vad tycker du? Dela och kommentera gärna.